30 at over ton eller 50 at 6 ton. Pareho följande händelser med sannolikheterna. A. Att få krona eller klave vid kast med mynt. Så har vi A. Så har vi B krona. Med mynt så har vi bara krona och klave. Så har vi bara en halv. Att få en krona eller klave vid kast med mynt. Aha, eller klave. Klave. Så en halv addera med en halv så får vi en. Så såg ni ett där. B. Att en gräshoppa kan hoppa till månen. Det är noll. C. Att få flyga. Att få fyra S då man drar fyra kort ur en kortlek. Så har du S. S. Sen S. S igen. Så har du 4. 52. Det blir 73. Den här är en annan. Men jag hoppas att ni förstår det. 51. Ni kommer att lära er lite grann om den här senare. Multiplicera med 1. 49. Om vi räknar den här så har vi 4 gånger 3 är 12. Så parentesen. 4 gånger 3 gånger 2 gånger 1. Och sen parentes. Och sen dividera med parentes igen. 52. Multiplicera med 51. Multiplicera med 50. Multiplicera med 49. Så fick jag den här 0,000 1 2 3 4 5 3 6 9. Och ni har den här är ungefär 0,0004 som ni har i er bok. C är det. Det var fel. D och sen punkt punkt där. Att en 20-åring blir 50 år. Ja. Det står där. Vi har inget annat val. Det måste vara 0,96. Varför det? Det är många 50-åringar här i Sverige. Kanske inte andra länder. Men i Sverige är det väldigt, väldigt bra. Det är chans att man blir 50 i Sverige. Mm.